Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärningstjänst, Skogalsfolkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten. Ja, välkommen tillbaka här till Toyota Motortram Våxnäs. Så vi har fått en ny gäst här och det är Mats Jonsson, en legend får jag säga inom Värmlands rally. Välkommen. Ja, tack så mycket. Det finns mycket att säga om det, men bror, det finns oerhört mycket. Du har kört mot Mats oerhört många gånger. Ja, oerhört många gånger. Han sa just när han började 76 och första gången jag träffade Mats, då jobbade på Texaco. Ja, jag var det. Ja. Texaco. Och då, han är inte alls så gammal som jag är, så att jag har följt honom faktiskt hela tiden. Vi har kört mot varandra också och haft lite fighter faktiskt. Det är ju så pass länge sedan som 91-92, så alltså, vann du ju VM-tävling också. Eller du vann ju här Svenska rallyt två gånger. Ja, det stämmer ju. Det var ju 92-93 då. Det är klart, de åren glömmer jag inte bort. Nej, men när du börjar att köra rally och sen så den vägen när du liksom bygger på teamet, hur har det sett ut genom åren? Ja, först och främst var det väl bara och framförallt att börja köra rally, och så såg man väl upp och bli avförare. Det var ju väldigt stort, så det var väl det målet först och främst liksom att komma dit. Och sen var det ju mest vi körde lokala tävlingar i några år här i Värmland innan vi provade SM-serien överhuvudtaget. Så att sen det har gått steg för steg liksom, så ja. Det har gått bättre än man hoppas på den början väl. Ja, du har ju ett 20-tal SM-guld så där, så det, ja, du har mött, du har bytt generation motståndare hela tiden. Ja, det är väl som far min säger, nu kör du mot tredje generation, säger han. I samma familj. Ja, hade ju en kanonbil på gång till förra året här i rallyt när du skulle köra en fyrhjulsdriven Audi där, men så blir det ingenting. Hur gick dina tankar då? Var du besviken eller var det klart? Jo, det är klart den var, men jag visste ju på samma gång varför då. Det var ju liksom vädret som ställde till det. Men jag hade ju sett fram emot den starten, det var en väldigt häftig bil. Och sen är det ju Svenska rally då, klart bor den här, då vill den alltid vara med i den tävlingen. Efter detta rallyt har du inte fick köra, hur har det sett ut året som har varit fram till nu då? Det är SM-deltävlingar eller hur har du lagt upp det? Nej, det har ju varit SM-serien som har hjälpt av förra året och egentligen. Det är väl det jag har gått in för och jag har knallat på och skapligt då, men det blir inget guld utan det blir brons, så att ja, det är tufft. Och då heter Mats på något annat till i år, eller hur Mats? Det måste du nämna lite om. Ja, sen är det klart. Jag har hållit på byggde i ordningen likadan bil som jag tävlade med i många, många år och byggde en ny sån och den blev väl jättefräsch och bra, men jag kände att den blev väl ingen snabbare direkt egentligen i skogen, utan så jag skulle sälja den första bilen och den gick iväg ganska smidigt, så då fick jag väl en idé kanske lika bra att sälja den andra också och byta upp sig till en lite modernare bil i alla fall, så att så är väl läge nu, men så nu har jag en ny. Du ska sitta i en Mazda 323 va? I Svenska rally historiska blir det en gammal Mazda, en liknande som jag körde 93 eller 94-95. Hur många hästar under huvudet är det? Det är väl ungefär 300, hoppas jag att vi får ut i alla fall. Hoppas att du får ut, vad det för någonting som... Jag har bara kört en gång med och då hade vi inte mer än 260-265 och lite för dåligt, men det är ju några dagar kvar så nu ska vi trimma lite igen. Ja. Men när du trimmar, jag vet ju, jag pratar ju ibland med John B. Eriksson, den gamla Speedway där och LJ Trim och sådär. Vad gör du då när du ska krama ur de sista hästkrafterna? Det är ju väldigt små detaljer då, men nu är det väl framförallt vi måste ju ha en restriktor i turbon och det är lite olika utformning på den. Och vilket laddtryck ska vi köra med för det blir varmt allting. Och så att det är ju små justeringar egentligen. Det är inte så lätt, men det kan ju gå och hitta någon hästkraft på små medel. Mm. Men när du inte fick köra förra året i Svenska rallyt här då, VM-rallyt, då tänkte du så här att ja, nästa år ska jag köra, men jag är inte riktigt säker på att jag ska sitta igen då. Nej, det visste jag. Kanske hade den här Mazdan hade jag redan då, men han var inte klar för den här historiska klassen. Så att då var väl liksom chansen. Då fick jag låna en bil ut och en kompis som jag hjälper att skruva på bilen och reparera den. Så han har flera sådana här Audi-bilar och då fick jag låna en av den. Och det har jag nog fått igen egentligen, men det känns ju ändå bättre att kunna åka med sin egen bil. Det är ju så.
Du har ju en verkstad här bort i Vålberg här som du, det är väl hjärtat i alltihopa detta med rallyt här. Vad många hjälper där? Har du några som hjälper dig, eller? Ja, det har jag ju. Det är ju annars ingen inte heller. Nej. Det är några kompisar som ställer upp ideellt och det är klart det är en tre fyra stycken som är med och grejer lite grann på. Och de gillar rally allihopa. Det här bilar är det bästa som finns. Ja, det är ju så. Det är tur det. Vad har du för tankar nu då? Det är någon vecka kvar tills rallyt startar. Va? Du säger jaga några hästkrafter till, säger du. Men i övrigt då, hur förbereder du det? Nej, det är ju framförallt att förbereda materialer. Men det har ju blivit väldigt intensivt. Vi har väntat på några växellåsdelar. Och det kommer ju fram i sista stund som tur är. Liksom, och får ihop grejer. Och nu börjar det ju, men det är inte så många dagar kvar. Och så har vi ju den första SM-tävlingen, en sprinttävling nästa helg redan. Så att det blir ju väldigt intensivt för svenska här då. Sträckorna här då, som de känner du ju sedan gammalt lite grann, du har kört de flesta. Ja, det har väl gjort, men det är mycket nytt också faktiskt för min del nu. Det är ju inte de gamla klassikerna. Den Norgesidan har väl inte jag åkt så mycket med just i svenska rally. Det har väl varit norska tävlingar vi har kört där, men det är inte så där som det är gamla klassiker som man har åkt många gånger, det är det inte. Men det var en målsättning då, var du går för vinst eller? Ja, det är klart, det är ju det jag siktar på, men jag vet också att det är inte så lätt. Det är några stycken som åker riktigt fort och åker mycket historiskt och har ordning på grejer. Så jag tror inte att det gör sig själv liksom, men måste lyckas. Vilka är det då som du, ja, som är dina största motståndare då, som du ser då? Är Biffen en av dem kanske? Biffen är ju en och klubbkompisen, och klart att han har en häftig bil nu och vill nog vara blanda sig med i toppstriden. Försvaga ska vi säga också då, motorklubben. Ja. Mm. Och sen har vi ju Arne Rådström som har åkt fort med en Volvo här i flera år nu och åker mycket historiskt. Han är ju väldigt inkörd på sin bil. Vad tror du om Line då? Våran finska vän. Ja, det är också. Hur mycket han kör på slutet, vet du det? Nej, jag vet inte. Jag såg att han åkte i fjol höst, var det ju en EM-tävling historisk i Finland. Då såg han var med och åkte. För jag kommer ihåg mest också när han åkte Quattro förr. Och jag åkte Nascona B, kommer ihåg, vi var i Finland och åkte. Då var det två Quattro som var etta, tvåa och så blev vi trea. Men Opel, och det är klart, det var ingen chans mot de Quattro-bilarna då. Men de var väl en 5-10 minuter före också. Men han har ju varit en verklig fortåkare. Jag är verkligen spänd att se Line igen faktiskt. För ja, den vet vi ju inte vad. Nej. Vi har. Det är det som gör historiskt så fantastiskt. Men du pratar ju riktigt väldigt mycket här om att det är viktigt att ha ordning på alla grejer här. Ja, det här är det långa sträckor och det får ju inte krångla liksom. Och, nej, det är viktigt. Och vi sitter på Toyota. Du har kört Toyota i många år och där kommer jag ihåg mest egentligen från förr då. Ja, vi körde ju 4 år med en Toyota där och det är klart det var ju en av de bästa bilarna du kunde tävla med i VM just då. Så att det var mycket roliga minnen ifrån. Vi körde ju sista, gjorde de väl VM här på VRC 99 när de är tillbaka igen. Vad tror du? Det har gått fort här, för nu var det ju tvåa igen här. Ja, nu är det ju nya bilklasser i år och lite nytt för allihop, så de har ju alla chanser liksom. Jag tror nog att... Ja, vad säger du om de här nya klasserna här? Vi var inne och pratade lite med Biffen här också och Bror här. Och vad tror du här om VRC-klassen? Jo, visst, det är jättehäftigt och roligt att se, och lite synd är ju att det är bara fabriksteamen som tävlar. Det tycker jag är nackdelen liksom. Det är roligare om det är det här vi kallar VRC 2, går heller inte sakta idag. Och där finns det så många som kan vara med och vinna, och du kan köpa en bil och du kan fightas. Just för den skullen tycker jag nästan att det kanske har varit roligare än. Då har det verkligen varit många som kan vinna. Mm. Men att ha haft den här satsningen som du har haft i så jättemånga år, när du öppnar ögonen på morgonen så tänker du på rally, och när du stänger så tänker du på rally. Har det varit så mycket eller? Ja, det är klart det har varit jättemycket. En livsstil? Det så är det ju. Det går inte att komma ifrån efter en 40 säsonger. Nej. Och mycket, det är ju inte bara körning utan det är allt runt också. Ja, det är ju så. Det blir ju inte bara körning, som säger det. Det blir lite socialt också då, och kompisar runt omkring, och det blir väl ett livsstil. Mm. Mats Jonsson, du går för seger. Ja, det gör jag. Stort tack för att du tog dig tid, och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Facebook, Instagram, och se oss även på glimt.tv där det finns mycket äldre material. Sitt kvar.
Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärningstjänst, Skogals Folkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten.